inte mitt rum ändå, så det är skitsamma. Ah, välkommen tillsammans till en ny video. Jävligt kul att vara här på Simon Dunder. Jag har sett att det går en trend på YouTube nu, sista 3-4 månaderna, att YouTuber svarar på gamla frågor. Samma frågor som de fick för 3, 4, 5, 6, 7, 8 år sedan. Jag har hållit på med YouTube i 9 år. Alltså det är ganska exakt 9 år. Jag var 13 bast när jag började. 12. Så jag tänker att vi kommer dra upp lite gamla Q&A-videos helt enkelt. Och jag ska svara på samma frågor som jag svarade på för 8 år sedan. Och kolla hur svaren ser ut idag. Det kan bli jävligt kul. Ah shit, det känns så sjukt att sitta hemma och göra en sån här video. Jag har inte gjort en sån här video på så jävla länge. Där man sitter hemma i en stol och bara svarar på frågor. Det är så jävla lat content. Det här är inte riktigt min grej egentligen. Jag vill bara att ni ska veta det. Ni får jättegärna tumma upp den här videon om ni vill ha en till sån här. För jag har gjort så jävla mycket videos på YouTube. Vet du, jag har 800 videos på YouTube. 840 videos här. Det är helt sinnessjukt. Jag har andra Q&As också. Så jag kan göra typ en del 2 här om ni vill ha det. De här videorna är så jävla korta. Jag har typ 3 eller 4 olika videos. Men här är en i 4 minuter lång liksom. Och för er som inte vet det, jag byggde upp hela min kanal egentligen på bara gaming. Så det är mycket gamingfrågor här i början. Och vi kanske skippar det, det är så här typ. Vilket, ja det är så här, handlar om spelgrejer. Ja, jag vet inte fan vad jag ska säga liksom. Den här videon är ifrån 2014, augusti. Okej, okay, så vi kollar här då. Hur läget tillsammans? Mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten serie här. Så ja, jag hade tänkt att starta en liten... Alltså det sjukaste av allt, det där är ju samma rum som jag har då. Alltså det här ser så mycket mindre ut när jag kollar på videon nu. Den Q&A-serie här då på min YouTube-kanal. Och det innebär då att jag kommer svara på frågor som ni ställer i kommentarsfältet. Så om ni vill se mer av det här så glöm absolut inte att lämna like, gilla videon. Så se på ett ganska smidigt sätt om ni vill se mer utav detta. Så ja, vi hoppar väl in i allting på en gång. Och glöm absolut inte att droppa en fråga eller droppa en kommentar, en fråga i kommentarsfältet. Och droppa en like också. Så kanske du kan få med i nästa Q&A. Så ja, vi hoppar väl in i frågorna på en gång. Vart är alla hans skins? Jag tror du menar, vart är alla mina CSGO-skins? Det här jag menar, första frågan är, vad är alla hans skins? Jag lovar att typ så här, 70% av oss kollar på videon bara, vad fan, vad menar han med det? Det är, skins är Counter-Strike, CSGO, färger på hans vapen, skittönt, men det är jätteroligt. Jag vet inte, vadå, vart är alla hans skins? Jag kan säga att de är i mitt inventarie, vi skippar den här frågan, fan vad tråkigt. Hur mycket data / gigabyte per månad har du på 4G? Alltså what the fuck, alltså det här är ju så jävla kul. Alltså jag har så jävla dåligt internet, vi har bott väldigt långt ut på landet liksom. Så jag köpte en 4G router så jag fick lite snabbare internet. Och med hjälp av den kunde jag livestreama typ 2-3 gånger i veckan. Det kostade mig 500-600 spänn som jag fick betala för att kunna vara live de gångerna liksom. Annars så hade jag så här typ 2 megabit i sekunden upp- och nedladdning. Eller om det var ännu mindre. Det tog mig typ 11-12 timmar att lägga upp en YouTube-video. Så jag la alltid upp YouTube-videos under natten och sen typ halva dagen också liksom. Så här, vilken jävla grind. Alltså helt ärligt, jag var fucking kid. För er som inte vet det så använde jag mig utav en 4G-router för att livestreama. För mitt andra internet är riktigt, riktigt pissigt. Det är liksom typ 5 megabit upp och typ 0,70 nere. Ja, det är riktigt, riktigt värdelöst. Jag kan verkligen inte streama på det. Det laggar riktigt, riktigt mycket. Så jag har köpt en 4G-router för ja, ganska mycket pengar då. Och sen får jag... Ganska mycket pengar. Det låter som att jag har så här, lagt allt jag har för att köpa en liten fil. En liten så här, svart macka. Jag kallar den svarta mackan. Det är som en telefon typ. Men ja. Till frågan då. Hur mycket data / gigabyte per månad har jag? När jag köpte det där så fick jag en liten så här. Vad ska man säga? Alltså jag drar ut på svaren så fucking mycket. Ja, det var ett bra erbjudande. Att jag fick liksom, jag har 40 gigabyte under sommaren. Så i, jag tror det var i april, juni, juli, augusti och... Vad roliga frågor. Alltså jag förstår ju att den här videon har 2000 visningar. Eller det är fan bra views för det var en sån jävla dålig video. By the way, jag var 14 år gammal i den här videon för er som undrar. Nu går vi vidare på till en annan video. Den här tror jag är mycket mer intressant. För grejen i förra videon var, jag vill börja med en Q&A, ställ frågor. Så folk ställer ju massa frågor i den här videon. Så nu är ju videon här där jag svarar på massa frågor här nu. Så det här blir intressant. Jag har kollat in några av de här videoserna för ett tag sedan. Men jag har inte kollat hela, jag har bara kollat några enstaka och typ tyckte det var lite kul. Men ja, det blir lite surprise faktiskt. Kör vi. Tillsammans, mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Q&A-video. Det är då Q&A del 2 idag.
Och som ni kan höra så är jag inte på topp idag. Jag är ganska sjuk, jag har varit hemma hela veckan. Det är fredag när jag spelar in, den videon kommer på måndagen, eller lördagen. Så för det första vill jag bara tacka så mycket för alla frågor jag fick på förra community-videon. Grymt bra feedback, jag tror det var 180 likes och någonting. Och 150 likes skulle jag fortsätta med serien, vilket vi nådde. Så jag är sjukt tacksam för det. Så glöm absolut inte att droppa en fråga som ni vill veta om mig. Kan vara vad som helst. Och droppa självklart en like, en tumme upp. Om ni vill se mer Q&A här på min YouTube-kanal. Viktor Nyander, kommer du till DHV14? Det där, jag vet inte, jag vet inte, kan jag svara på det idag? Men då kan vi vända på frågan och säga så här. Kommer jag komma till DreamHack Summer 2022? Det kommer jag faktiskt göra. Men det här var då DreamHack Winter 2014. Får se vad jag svarar, jag tror jag drog dit. Han menar då, kommer jag till DreamHack Winter 2014? Ja, svaret är ja. Jag kommer till DreamHack Winter 2014. Snyggt! Nästa fråga. Play MC Crafter frågar. Har du någon tjej samtidigt? Det där, jag har sett så mycket. Alltså nej, den här frågan. Jag vet vad jag kommer svara på den här. Vi kommer göra så här, jag pausar varje gång frågan kommer så svarar jag på den nu, så får vi se vad jag säger sen, okej? Okay? Jag har ingen tjej, jag har ingen flickvän. Men, vi får se vad jag svarar i den här videon. Svaret är nej, jag har ingen tjej, men jag har haft några faktiskt. Men just nu, at the moment, har jag faktiskt ingen alls. Alltså, grejen är så här, jag ljuger typ i videon, eller ljuger, jag säger. Jag ville vara lite ball och bara, men jag har haft flera stycken innan liksom, men det är... Jag har aldrig haft ett riktigt förhållande, alltså på riktigt, i hela mitt liv. Men, jag har haft ett latchigt, eller latchigt, väldigt så här, du vet, när man var kid. Jag tror jag var typ 11-12 bast kanske jag var, alltså väldigt liten liksom. Höll på några månader liksom. Samuel, du ljög där, du lekte flashig på din egna bekostnad. Och idag, 8 år senare, så exposar du dig själv. Vi går vidare. Goldman frågar, hur mycket kostar din setup? Hur mycket kostar din setup? Setup, alltså min gaming setup. Det här är till exempel en setup som ni ser här. Tangentbord, musmatta, du vet, skärmar, datorn. Det är min gamla dator förresten. Jag gav den till min brorsa. Men min setup idag... Vad fan kan den kosta? Ska vi in och kolla snabbis? Ja, det kan vi göra. Ja, vi går in och kolla snabbis. Här har vi en dator. Den här datorn är... Jag tror den här datorn är typ 35 000. Jag har tre skärmar. Den här är 280 Hz skärm. Vad fan är den här? Kanske 4-5 000. Den här var... Och den här är gammal. Men den är bra. 144 Hz. Fick jag julklapp för många, många år sedan. Typ 3000 spänn. Den här är ganska billig BenQ. Den är bara en 60 Hz. Ganska dålig. Men den är nice liksom. 1000 spänn typ. Ingen aning. Extra för att jag på. Vet inte vad det kostar. Kolla vad äcklig det är. Kolla hur mycket damm det är. Kolla här. Extra fire mus, jag vet inte vad det kostar, 1000 spänn kanske, 1,5. Mus, några hundra lappar. Musmatta, har faktiskt gjort den här själv. Som ni ser här så har det många rage-timmar på CS. Så jag har slagit mycket i bordet här, så här har jag liksom tejpat för det har gått sönder så mycket. Men jag gömmer det med musmatta som man ser, så det är inga problem. Headset, det här kostar 3000 spänn någonting, jag vet inte om det säljs längre. Jag var starkast på DreamHack faktiskt, 2016. Jag vann, det var armhävningar, det var sit-ups och möjligt, tävlade mot massa... Mot massa gamers och farsor och grejer, så det var kul, så det var en idé. Webbkamera, 1,5, 2,2, ganska dyrt tror jag. Ja, någonting. Högtalare, lampa, alltså det, jag vet inte. Alltså, om jag får dra ett så här snitt. Ja, okej, okay, jag vet inte, 60K kanske det. Gamingstol, räknas det också? Ja. Jag har en matte också från Ikea, den gick bara på 100 lappar faktiskt, men... Ja, men vi säger väl en 60 cakes, kakor. Och vad svarade jag i videon? Jag satt faktiskt klurade ut lite där. Eller tänkte lite på det där. Alltså jag... Förut så trodde jag att den låg på ungefär 30 000. Vilket den inte gjorde. Den låg på kanske 26 000. Men nu när jag har uppgraderat den lite och räknat upp allt så tror jag den ligger någonstans runt 31-32 000 kronor. Oh! Fattar du? 14 bas har den sett för 31 000. Fattar du? Helt själv! Jag fick dock en skärm i julklapp, men annars... Jag tror jag cappar det dock. Det låter ganska mycket, men det är grejer jag behöver ändå, så det är liksom... Det blir ganska mycket i slutändan. Man kanske tror att min dator kanske kostar typ 20 000 eller 50 000, det gör det inte. Det är typ
var inte billigaste, men alltså den är liksom kostar, vad är det, 9000. Det är inte alls mycket. What the fuck? Min dator kostar 9000 på den tiden. Hur i helvete har jag andra prylar för 22 lök typ? Alltså det skriker bara keps. Topmaster 1234 frågar: vill du ta YouTube som en jobb, eller som ett jobb då skulle jag säga? Det är ändå sjukt. Vill du ha YouTube som ett jobb? Den frågan fick jag då. Och jag vet faktiskt inte vad jag svarar då, men YouTube idag är ju en del av mitt jobb. Eller det är typ det jag gör. Alltså det känns så jävla lalligt. Alltså folk säger det. Du käkar burgare, du gymmar och lägger upp på YouTube. Det är ett jobb. Nej men grejen är, det man kan se det på ett sätt. YouTube är mitt jobb. Det är en del av mitt jobb. Alltså, det är en grej. Jag absolut, jag lägger upp videos och grejer också. Men det är väldigt mycket grejer runt omkring också. Allt vad det är Twitch och sådär, Instagram absolut lite grann och sådär, men det är, och jag är jävligt tacksam att ha det som jobb, jag måste bara säga det. Tack som fan till alla som kollar, alltså what the fuck, det är helt sjukt. Alltså jag har hållit på med det så länge, jag säger hela tiden, men jag har hållit på så länge, alltså halva mitt liv nästan är en jävla kamera på en jävla YouTube-kanal som alla kan kolla på. Det är jävligt kul, alltså fattar ni, jag är typ såhär 40 bast och bara, men vad fan, vad gjorde jag när jag var 15, 16, 17 bast? Nej, men det är lugnt, gå in på YouTube och kolla. Jävligt roligt faktiskt. Men vi kollar vad jag har att säga i klippet. Det vore ju ändå riktigt kul att ha YouTube som ett jobb. För jag som inte vet det, så just nu, at the moment, får jag faktiskt inga YouTube-pengar. Jag har fått pengar av mitt partnernätverk en gång. Jag är med Awesomeness TV. No offense, men det är inget bra partnernätverk. Jag har... Man får liksom inte sina pengar. Det är ganska struligt och sådär. Börjar man tjäna lite pengar på YouTube, då har man ju någonting att sträva efter liksom. Att liksom jobba efter liksom, så att inte sitta och göra gratis film, alltså filmer gratis och inte tjäna någonting på det. För det tar ju verkligen mer tid än vad man tror. Alltså grejen är, jag kappar faktiskt inte det. Alltså jag tjänar inte några pengar alls förrän jag blev typ 16-17 år. Alltså helt ärligt. Jag fick en gång pengar av YouTube. Alltså det var någon jävla 50-lapp liksom. Alltså det var den nivån. Men sen kommer jag också ihåg att när jag typ gick med i Splatoon också. Jag tror jag var, det var typ 2016 tror jag. Alltså jag tjänade legit såhär, alltså det var 50 spänn, 100 spänn i månaden. Alltså helt ärligt, så det var alltså i många, många år. Och jag la upp videos flera gånger i veckan. Och jag tjänade ingenting, men jag kommer i morsa och sa till mig, jag bara sa, men alltså du borde ta något annat jobb. Eller du vet, börja sommarjobba och grejer, alltså såhär. Någonting, jag tjänar ingenting, men jag bara, nej men YouTube är fett kul och det här är nice. Alltså en vacker dag kanske jag får in några hundra lappar liksom. Så det är kul grej, så det här var ingen cap. Emil Sundström frågar: vad är du, apelsin eller en gurka? Alltså varför tog jag med såna här frågor? Det är så jävla konstiga grejer. Jag var ju 14 år gammal. Okej, vad är jag för någonting, apelsin eller en gurka? Helt ärligt, orange, jag tänker bara på apelsin direkt. Orange. Det är någonting av det jag tycker är jävligt snyggt. Jag säger fan apelsin idag alltså. Vi får se vad jag säger här. Jag lovar att säga apelsin. Jag skulle faktiskt helt klart säga att jag är en apelsin. Apelsin är ju liksom orangea. Och jag själv är ju orange. Ah, vad sjukt, jag säger samma sak alltså. Jag tänkte mer på mitt Minecraft skin. Hela jag, min background, hela jag, alltid, min favoritfärg har alltid varit orange. Arvid Gyllbrink frågar: hur många år är du? Eller hur gammal du tänkte säga? Hur många år är jag? Jag vet inte när den här videon kommer upp. För idag när jag filmar det här, då är jag 21. Jag fyller 22 på torsdag den 17 mars. Jag vet inte när videon kommer upp. Vi får se vad jag svarar där. Jag kommer säga att jag är 14, jag vet det. Jag är 2014. Det är faktiskt många som frågar den frågan. Och vissa tror att jag är såhär 19 och 18 och sådär. Nej, sluta kappa. Folk trodde jag var lite äldre än vad jag var, men lugnt. Okej. Fel, jag är faktiskt 14 år gammal, fyller 15 i mars, jag är 00, jag går i 8:an. När jag var 12 trodde folk jag var 15, när jag var 13 trodde folk jag var typ 17. Nu... Alltså grejen är, det är sant på ett sätt det jag säger. Jag blev aldrig kallad P12. Jag var jävligt tidig i målbrottet och puberteten och allt det där. Jag var 11 bast liksom. Alltså jag var otroligt tidig. Så folk trodde faktiskt jag var äldre, men jag kappar ju när jag säger att folk trodde jag var 19 när jag var 14. Det är ju årets cap. Nästa fråga. Stuvad 99 frågar: om alla du brukar köra med, alltså X-Blaze, Sappen, Lille Chippis då, och så vidare, skulle vara ett djur. Vilket djur skulle de vara då, och vilket djur skulle du vara? Alltså det är så jävla skumma frågor. Alltså vilket djur? Alltså what? Om jag skulle vara ett djur, jag har ingen aning vad jag svarar på den här frågan. Vad är det då? Alltså riktigt, jag får typ vara en krabba. Du vet, den här posen, den här. Den kallas ju för krabban.
Jag gör den ibland. Jag är fan en adla. Vi ska se vad jag säger här. Oh, jag vet vad jag kommer svara här. Vi har fått lite svar här av andra personer. Och ELIT säger katt. Hampus är en katt och Samuel är en kamel. Jag skulle faktiskt säga att jag är en kamel. Många säger, jag heter Samuel. Samuel brukar man också säga. Då säger man Samel. Samel, fattar ni? Samuel, man tar bort U-et så blir det Samel. Och det rimmar på Samel, kamel. Så alla fick säga kamel, det var i alla fall många i skolan och lite grejer. Alltså, det var ingen som kallade mig. Men vänta, det var en person som kallade mig för kamel. Kamelen. Och det var Alpstig. Han var Samel kamel. Det var den enda personen. Och här sitter jag och säger att folk brukar kalla mig för kamel i skolan. Men det var ingen som gjorde det. Eller, det var Alpstig ibland på Minecraft liksom. Så jag skulle säga att en kamel. Hampus är en... Han är en flamingo. Flamingo är Hampus. Han brukar göra något så jävla... Alltså, det där är så sjukt. Min polare Hampus, som jag alltid spelade förut med. Han kunde göra såna här sjuka ljud såhär. Jag vet inte hur han gjorde det. Alltså nej, det lät så jävla, han lät som en delfin. Alltså exakt som en delfin. Jag vet inte varför jag sa att han var en flamingo där. Det var en jättekonstig grej. Men ja, sjukt. Och jag gjorde det ljudet jävligt konstigt. Okej, det där var då den videon. Vi går vidare till nästa. Alltså det är, ja det är fan sjukt. Tycker ni att jag är lik mig där och idag? Alltså utseendemässigt. Är jag lik? Hur lägger tillsammans mitt namn Sampe? Alltså hur ser jag ut? Alltså. Mr. Steam som frågar, hur började du känna Hampe? Hashtag Sampe for life. Tack för det. Hur började jag känna Hampe? Hur började jag känna Hampe? Det är mycket, nu är det mycket snack i det om Hampus grej. Han gjorde också YouTube då. Vi startade nästan samtidigt. Vi spelade med varandra hela tiden och vi gjorde YouTube med varandra hela tiden. Han håller inte på med YouTube idag. Så vi gick i samma klass i sexan upp till nian. Det var där egentligen. Så jag tror inte typ det är någon som typ... Jo, det är säkert några som har koll på Hampus, men det kanske är. De har följt mig jävligt länge. Men vi får se vad jag säger här. Det är så att när jag började ny skola i sexan. Och där man kan gå från sexan till nian där. Så han började min klass. Och jag började liksom hänga med han. Man blev polare liksom från starten. Liksom i ny skola. X Ville PP frågar, bor du själv? Och sen svarar trollet 30. Han är 14. Nej, jag bor inte själv. Åh, helvete, nu råkar jag klicka på den här. Men ja, jag tror folk fattar ändå. Nej, jag bodde inte själv. Och jag är fortfarande inte. Det där är en vanligaste fråga jag får det, tror jag. När ska du flytta? Har du planer på att flytta hemifrån? Folk vet inte vad som väntar. Ja, folk har skrivit sen ända sedan jag typ tog studenten. Så jag var liksom 19 bast. 18-19 bast. Hallå, när jag ska flytta hemifrån? Du är fan 18-19 bast. Bro, jag, alltså, vem fan har råd? Och... flytta hemifrån när man är 18-19 bast i Stockholm. Nej, men jag bor fortfarande hemma och jag bor inte själv. Men vi får se vad som händer snart. 14 år, det stämmer. Jag är 00, jag går i 8. Så folk tror att jag är äldre, det vet jag. Folk har sagt det. Folk säger det hela tiden. Men i alla fall, jag är 14 år, jag går i 8. Jag bor inte själv. Jag bor, ja... i ett hus med min familj helt enkelt. Vi går vidare. Sumsar svenska video. Alltså varför ska jag alltid... jag ser så jävla snäll och oskyldig ut i början av videon. Sen så bara... folk tror jag är äldre alltså. Fan, jag för det ofta liksom. Alltså sitter där med den där jävla slappa jävla tröjan på mig liksom. Skitmycket vax i håret. Helt jävla glansigt liksom. Det är... X-Johante HD frågar, McDonalds, Max eller Burger King? Oh! Den är bra! Idag skulle jag svara att Max ligger högst upp, sen Burger King och sen McDonalds. Men Burger King har vissa grejer som är jävligt nice. Och det ska de ha. Daniel, du sitter och nickar där bakom kameran. Alltså du får lägga in ett ord där. Alltså så här, crispy chicken. Ja, den är bra. Jävligt fet. Den är ruggigt bra, nice. Den gillar jag. Grejen är, det är Burger King har dåligt faktiskt, ska jag väl säga. Deras nuggets är jävligt dåliga. Du vet när de har kört så här. Typ 11 nuggets. 9 för 15. 9, ja. 9 för 19 har de. Ja, det. Något sånt där skitbilligt. Och då får man lite dippar och grejer. Du vet, så här. Nuggetsen är skitdåliga. Men de har någon så här hot cheese sås eller vad det är som är jävligt nice. Dippen. Ja, dippen. Oh. Den är ljud. Alltså grejen är, har du sett när han snubben exposar Burger King? Alltså på deras äckliga grejer. Nej, jag stängde ner. Ja, du vågade inte.
Men jag tycker McDonald's är fan jävligt dåligt. Jag tycker McDonald's är dåligt. Jag äter aldrig det och jag föredrar Max. Alltså Max är ju bäst. Vi kollar vad jag säger här. Jag har ett väldigt bra svar på det här. Jag ska säga vad jag tycker om alla de där. McDonald's ska vi börja med. Det är liksom Donken liksom. Dit drar ju alla. Det finns ju olika ställen där. Det finns ju olika McDonald's där jag bor. Alltså liksom olika... Ja, McDonald's helt enkelt. Alltså jag kan inte göra... Alltså jag är så dum i huvudet. Alltså jag kan inte svara. Alltså det är helt sjukt. Det tog mig 30 sekunder. Och jag har inte svarat på frågan. Vad är bäst? Donken, BK... Ja, säg skiten! Vad fan snackar jag om? Det är helt otroligt. På vissa ställen, eller på ett ställe i Sickla, ni som vet vart det ligger, Sickla i Nacka då, typ. Där, cheeseburgarna där, de är så jävla vidriga. Det är typ så här, skitmycket lök på dem, skitmycket senap och ketchup. Och typ, sist jag åt det var i alla fall så. Och sen brödet var hårt. Och sen var det kallt kött. Det var inte... Alltså jag började redan med den tiden att klaga. Jag började, alltså det är så här, det är så här... Klaga på burgare liksom. Vadå? Gör man en jävla burgarjakt på Donken liksom. Det är så att, vad förväntar man sig? Den kostar 10 spänn då. En liten guldpeng, vad fan. Alltså det är helt sjukt. Alltså hör du på det? Det var inte ens ljummet. Det var liksom mer kallt än varmt om ni förstår. Så det var... Det var... Jag förstår inte vad ljummet. Jag har inte tänkt på det. McDonald's är så jättebra. Jag tyckte den My Burger den veckan, det var jävligt bra. Asså! Jag ska svara på vad jag tycker är bäst om BK, Donken eller McDonald's. Åh shit, jag gråter. Max är ju liksom, det är lite dyrare tror jag. Och det tar lite längre tid för dem att göra maten och sådär. Men när man liksom väl får sin hamburgare, den är så jävla god. Så Max är lite mer kvalitet. Burger King är också bra, men Burger King äter jag på ganska ofta. Det är också, Burger King det är liksom så här. Det är normalt, det är liksom, det funkar. Men Max skulle jag säga är bäst, för där får man säga lökringar istället för pommes frites om man vill. Så det är, jag skulle säga Max. Det är svaret på din fråga. Lite, tog lite längre tid än vad ni hade förväntat er kanske. Ja, jo tack. Det tog lite längre tid än vad vi förväntat oss. William Pettersson frågar, har du några syskon? Grejen är så här, folk tror att jag bara har en brorsa. Sanningen är ju att jag har bara en brorsa. Ja, det har vi. Vi är faktiskt i hans rum just nu. Han är inte hemma. Har inte varit här på ett tag. Jag vet inte när han kommer hem. Så Theo, jag vet att du inte gillar när folk lägger sig i din säng här. Så jag tänkte... Nej, men det är... Jag har faktiskt en stor brorsa. Vi kollar vad jag säger där. Jag kanske hade fler syskon för några år sedan. Ingen aning. Yes, jag har ett syskon. En stor brorsa som är... Vad är han? 16, 17 eller igen? Nej, du kappar det, Samuel. Han är fan inte 16, han är inte 17 heller. Ja, det är kul. Fick oss en skratt här. Vi har en video kvar att kolla på här nu. Så får vi se vad vi svarar på frågor här. Hur läget tillsammans? Mitt namn är Sampe och välkomna ska ni vara till en ny Q&A. Tack! Varför har jag en jävla green screen på väggen för det? Ja, jag hade tänkt att svara på lite fler frågor som ni har ställt till mig i kommentarsfältet. Så jag tycker väl bara att vi hoppar in i allting på en gång. Så ja, nu kör vi! Okej, så Challenge Movie frågar, var det roligt att vara med i Bytt i Bytt? Jag var med i ett tv-program som heter Bytt i Bytt. Ja, det var typ det här året, typ 2014 någon gång där. Och det är ett program där man kommer in med antika föremål och så går är det så här experter som typ... Och kolla hur mycket det är värt typ. Och sen får man se, det är folk som är med i programmet. Det är två personer eller en. Och de får gissa vilket föremål som är mest värt. Jag vet inte riktigt hur det fungerar, jag kommer inte ihåg. Jag var med där med min brorsa fick en present. En doppresent. Och det var en sked. Och han ville inte vara med i tv. Mina föräldrar ville inte vara med i tv. Då fick jag vara med där. Jag tror skeden var värd 25 eller 30 000. Jag kommer inte ihåg. Jävligt mycket. Jag tror inte min doppresent var värd så mycket. Men... Om det var roligt att vara med där. Alltså jag var jävligt intresserad av så här tv och film och grejer. Alltså när jag var yngre också. Så jag tyckte alltid det var kul med så här kameror och allt vad det var. Så jag tyckte det var kul som fan att vara där. Men det tog en hel dag. Det var jävligt långt liksom. Kom ihåg. Oh, vet du vad en rolig grej? Efter jag var med i det här bytte-bytte. Då fick man en... Alla fick en goodiebag som hade varit med i alltså programmet och på något sätt hjälpt till liksom. Och då fick jag en sån här rockstar energidryck. En sån här stor jävel liksom. Hur mycket koffein som helst liksom. Det var första gången jag drack en energidryck.
Och jag var, alltså jag var helt koko. Alltså jag var helt galen av den drickan. Alltså jag trodde mitt hjärta skulle flyga upp. Okay. Ja, jag var med på Bytt TV, jag var där och snackade. Ja, ni som såg programmet, ni såg mig där. Ja, det var faktiskt riktigt, riktigt kul. Så ja, svaret på din fråga är ja, det var riktigt kul att svara, det var roligt att vara där. Alltså grejen är, det där sänds ju fortfarande. Du vet, när jag går på lapandet på gymmet så har de alltid massa TV-apparater. Då brukar de ha Bytt, alltså uppe på TV-apparaterna. Alltså, ska man vara med igen? Filip Nilsson frågar, vad är ditt favoritmärke? Gant, Ralph Lauren eller Lacoste? Oh! Alltså det var så mycket såna grejer. Jag tror, okej, okay, vad fan var det? Om jag skulle svara på den frågan idag, Gant, Ralph Lauren eller Lacoste? Ralph Lauren, jag har min orangea flytväst. Alltså du vet den där, inte flytväst, utan jackan. Jackan, exakt. Den är Ralph Lauren. Jag tycker Ralph Lauren gör ändå rätt coola grejer också. Faktiskt ett schyssta. Jag skulle nog säga Ralph Lauren idag. Men jag har inte mycket av någonting av det här. Alltså ingenting idag typ, i princip. Men alltså den här tiden, jag kommer ihåg det. Det var så mycket liksom märkesgrejer. Alltså man skulle ha, alltså de där tre märkena. Hade man det var man cool. Hade man inte det, då var man tyvärr inte cool. Det var ju så det var. Ja, det var en bra fråga där också. Men jag har inte så mycket Lacoste-kläder. Jag har ett par skor och en tröja tror jag. Gant och Ralph Lauren har ganska mycket av. Och jag skulle faktiskt säga Ralph Lauren där, för jag tycker det är lite finare kläder här. Men alltså bra. Alltså vad den fuck tror jag att jag är? Leker en jävla överklass alltså. Jag är ganska mycket och King hade ingenting. Fake från Turkiet säkert. Tack och sen 67 frågar, hur kan du ha moppe om du är 14? What the fuck? Jag köpte min moppe, min första moppe när jag var 14 år. Jag sa ju det här i en video för några månader sedan. Jag köpte min Rayo RRX av Kalle från Team Odiffat, kommer ihåg. Och jag bor ju lite på landet liksom, så jag körde jävligt mycket med den moppen. Den var trimmad sin helvete, by the way. Jag körde alltså på vägarna här i området och skit. Alltså bara, jag körde inte på riktiga stora vägar, ska man inte kunna säga. Det här är väl riktiga vägar också, så är det väl. Men ja, det var lite det. Och jag hade en GoPro, så jag la upp på YouTube när jag körde moppe med GoPro liksom. Jag hade varken körkort eller åldern inne, men det var typ det. Nu ska jag se vad jag svarar. Jo, jag har fått den här frågan väldigt mycket nu. Från min förra kunde, tror jag det var. Då visade det att jag körde moppe. Och jag vet, jag är 14 år, jag är 00. Jag har inte fyllt 15 än. Men jag har köpt moppen lite tidigare nu. För att jag ska ha moppen då, när jag förlorar i mars. Och jag har liksom kört runt lite området och sådär. Jag har inte kört på stora vägar. Så att jag har liksom testkört den och bara, jag måste ju bli van att växla och så vidare med crossmoppe, för det är växlar. Jag har liksom övat lite, tränat lite, jag har inte direkt kört på stora vägar. Jag svarade fan typ exakt som jag sa nu, ganska exakt. Övning körde, jag vill lära mig växla, jag vill ju bara ut och köra som en dåre, det var det handlade om liksom. Mineras eller Mineras, jag vet inte riktigt hur man uttalade hans namn, frågar, har det hänt någon gång att när du spelar in så är det någon som spammar din ringklocka? Nej, det har aldrig hänt mig. Men ja, vi kollar vidare. Nej, det har faktiskt aldrig hänt. Eller, jo det kan det faktiskt ha gjort. Fast, ja det kan det ha gjort det. Min brorsa skulle komma hem, han hade ingen nyckel, så var typ spamman. Ja, det kan ha hänt, mycket möjligt. Eller att man är i någon sån här CSGO-kompis och bara typ ringer någon och bara, kan du komma ner och hjälpa mig upp kassorna från bilen? Man bara, nej tack. Vad fan svarar jag på där? Det var ju för någon hade plingat på ringklockan när jag spelat in en video. Ja. Varför säger att folk har gjort det när det inte har hänt? Men nu sitter jag och säger att ja, ibland kommer jag och hjälper och bär matkassa. Det är som att morsan kom hem liksom. Det där räknas inte. Dåligt svar, Samuel. Väldigt dåligt svar. Nej, men det, ja, det har faktiskt hänt. Någon ringde på klockan. Det tror jag min brorsa. Ja. Men annars ganska random fråga. Men Venom, CSGO and more frågar, välj tre saker som du skulle ta om ditt hus börjar brinna. Om huset börjar brinna, tre saker jag tar med mig är kameran, telefonen, en tredje grej. Jag skulle ta med mig Arnold. Okej, nu ska vi se, vad svarar jag här då? Ja, det var väldigt bra fråga det också. Väldigt svår fråga. Alltså, det beror på om det brinner mycket eller lite, om det brinner alltså, det är så typiskt mig. För de här för 8 år sedan, sju, vad fan det är. Strunt i allting, jag kanske mobilen om det liksom behövs ens, men alltså man får ju ändå ut allting på försäkring. Men alltså, brinner det lite skulle man väl plocka med sig sin setup, eller vad skulle ni gjort liksom? Alltså riktigt nörd alltså! Vem vill inte bli av med sin setup liksom, hallå? Nej, men jo, men skulle brinna lite skulle jag nog kanske ta med mig datorn, mobil, mig själv, tre grejer, tre bra grejer. Nej men hörni, det var faktiskt allt för denna Q.
Ja, det är jävligt luddiga svar liksom. Det är... Jag vet inte, senast jag gjorde en sån här Q&A också. När jag satt och svarade på frågor. Det var väl kanske förra året någon gång. Eller, jag har ingen aning. Jävligt kul att kolla tillbaks i tiden vad man svarar på. Men det hade varit kul, för jag har ju mer seriösa frågor där jag svarar på liksom... Som är typ 3-4 år gamla. Jag skulle faktiskt kunna köra en del 2 och svara på det. Men annars skulle jag vilja avsluta videon med att köra en trudelutt för er här. Tack så mycket till... Tack så jättemycket till alla som har kollat på videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och lämna en like. Så hörs vi och ses i nästa video. Vi ses och hörs i nästa video, för den kommer bli helt jävla sinnessjuk. Jag säger det här nu. Här och nu. Topp 5 videos på YouTube-kanalen. Ni vill fan inte missa den. Så se till att jag har den här prenumerera-knappen till grå. Jag står där och väntar i 5 sekunder till. Har inte du prenumererat, då kommer det hända någonting. Jag säger inte att det kommer hända något hemskt, men det, man vet aldrig.